det är när jag firar de små segrarna faktiskt. I entreprenörskapet så är det väldigt lätt att man glömmer bort att fira. Och entreprenörsresan är ju ofta så att det händer saker hela tiden. Inte alltid positiva saker. Och man kämpar hela tiden för sitt bolag och för allting runt omkring. Och därför är det väldigt viktigt att man firar de små segrarna. Och det kan ju vara att man firar ett projekt, man firar att man har kommit på en bra idé. Att man har avslutat någonting, man har antingen fått en investering eller man kanske har gjort en investering. Man har anställt någon eller att man har helt enkelt bara lyckats faktiskt sitta stilla i båten. När jag först startade, eller släppte ska jag nog snarare säga, min första app. Som var en matteapp som jag gjorde till min dotter. Den gjorde jag från köksbordet och satt och skypade på kvällarna tillsammans med programmerare och utvecklare och designer. Och när den släpptes på App Store, då var det ju klart en jättestor milstolpe för mig. Och sen så när jag fick min första investering till mitt bolag, när jag insåg att andra människor trodde på min idé, när jag startade min gamestudio. Och nu skulle jag vilja säga att den senaste milstolpen som har betytt mycket för mig är ju att jag har blivit partner i ett investmentbolag. Min pappa har varit väldigt viktig för mig och min man har varit extremt viktig, min familj såklart. Men framför allt mina vänner, de vännerna som har normala jobb som vi brukar skratta och säga, som hela tiden talar om för mig hur de beundrar mig, hur starkt de tycker att jag är, hur cool jag är och hur många bra saker jag gör. Utan dem så hade det varit mycket tuffare att vara entreprenör och framförallt att ta sig igenom de svåra stunderna som entreprenör.